Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Tema Torsdag. Mitt namn är Niklas Wersén och jag är naturfotograf. Idag ska vi prata om kanske en av anledningarna till varför ditt Lightroom Classic, om du jobbar i det, segar. Du tittar som sagt på Tema torsdag och idag ska vi prata om Lightroom Classic och varför det ibland är så himla långsamt. Kanske du har upplevt att det är väldigt trögjobbat i Lightroom när du är in och efterbehandlar, tar fram filer eller vad du nu gör i Lightroom. Om du använder Lightroom som en arkiveringsdel eller om du använder det som en efterbehandlare av råfiler eller om du använder det som både och. De allra flesta använder ju Lightroom både som eh, arkiv och som bildhanterare. Det finns flera anledningar till varför Lightroom kan gå väldigt sekt. Det är känt för att vara ganska trögt faktiskt. Även fast det nu på senare tiden här har kommit många, många förbättringar som har snabbat upp arbetsflödet i Lightroom. Bland annat då med att man använder grafikprocessorn till att snabba upp det hela. Men en av de allra största anledningarna som jag ser ofta, det handlar om varför Lightroom är segt. Det handlar mycket om Lightroom katalogen. Skillnaden mellan exempelvis Photoshop CC och Lightroom Classic CC, det är ju förutom då att vi jobbar i lager i Photoshop CC eh, att vi jobbar direkt mot, mot bildfilen. Det vill säga, i Photoshop, då går vi in när vi jobbar med en bild där, då jobbar vi direkt mot den filen som ligger på hårddisken. I Lightroom däremot så jobbar vi ju inte direkt mot filerna på hårddisken utan vi arbetar mot speglingar eh, eller förhandsvisningar om man så vill till de bilderna, bildfilerna som ligger på din hårddisk. Det är skillnaden mellan de här två programmen. Så därför brukar Lightroom upplevas som lite segare när man exempelvis ska göra selektiv efterbehandling med sin bild. Någonting som är väldigt kritiskt då det är ju att Lightroom-katalogen måste ligga på din snabbaste disk som du har. Vi säger exempelvis att du har tre stycken olika diskar. En disk är givetvis din, din disk där ditt operativsystem ligger på och förmodligen också då Lightroom. Så det är alltså din huvuddisk som gör att datorn överhuvudtaget hoppar igång och du kan komma in i din Mac-miljö eller i Windows eller Linux eller vad du nu använder. Men i alla fall, sen har du säkert en annan disk också det kan vara en extern disk som eh, står bredvid eh, datorn eh, där du samlar alla dina bilder på, eller hur? Det är många som har det, så som har en extern disk. Eh, ibland en större extern disk bredvid eh, sin dator eller en mindre extern disk som man kan ta med sig eh, överallt och så. Eh, sen har du förhoppningsvis också en tredje disk och det är ju alltså din backup Disk om du inte kör en backup rakt upp i molnet. Det här kommer vi att prata om i kommande avsnitt här av Tema Torsdag. Men vi säger här att du har en backupdisk som står externt bredvid din dator. Då vill du inte att din Lightroom katalog ska ligga på den här externa disken där du också har dina bilder om det här inte är en snabb disk. Men ofta när vi köper större diskar med större kapacitet så köper vi någonting som heter HDD-diskar som är mycket långsammare än en disk som vi oftast har vårt operativsystem på som är en SSD-disk. Problemet med de här eh, olika diskarna det är att SSD-diskarna är ganska dyra för att få ett stort utrymme på och ju större vår Lightroom katalog blir framförallt då egentligen de här previewsen, previews.lr data, en mapp som ligger i din Lightroom katalog ju större den blir desto mer kraft tar det från hårddisken. Om du då har valt att lägga din Lightroom katalog på en HDD-disk, den externa disken, för att spara utrymme exempelvis, då kommer Lightroom att läsa in Lightroom katalogen från den här långsamma disken och då går också programmet väldigt långsamt när du ska ladda upp bilder och liknande. Så du vill ha din, eh, din Lightroom katalog på din SSD-disk. Det är väldigt viktigt och oftast en av de största anledningarna till att jag ser de personer som klagar väldigt mycket på att Lightroom är jätte, jättesekt Då ligger alltså Lightroom-katalogen på en av de här lite långsammare diskarna istället för på en SSD-disk. Sen finns det givetvis många andra anledningar till att Lightroom kan gå långsamt. Jag har precis införskaffat en sån här, en Samsung SSD 970 EVO plus, en M2 eh, disk ser lite annorlunda ut de de vanliga diskarna vi är vana vid. Det är som en, ser ut ungefär som ett minneskort som är lite bredare. Så ett ram alltså som man har i datorn. Och Den här har jag köpt in just därför för att den här Lightroom-katalogen eh, tar så stor plats på min ordinära C disk där jag egentligen bara ska ha eh, program, eh, operativsystemet och program som jag jobbar i. Men nu har kapaciteten på den första SSD-disken tagit slut och därför så får jag införskaffa mig här något annat. Flytta sig bilden nu, eller? Ja, det var så här batterierna tog slut, sånt händer ibland och då var jag tvungen att flytta om kameran här men jag hoppas jag syns bra i bild ändå. Den senaste tiden, de senaste veckorna har jag jobbat på en gedigen eh, videokurs, eller distanskurs om man så vill, i Lightroom Classic CC. Där vi bland annat tar upp sådana här frågor gällande prestandan i Lightroom. Men framförallt så kommer vi gå djupt in i efterbehandlingsdelen i framkallningsläget. Du kommer att lära dig hur du eh, gör dina bilder ännu bättre och tar dina naturbilder till nästa nivå. Det här är en väldigt stor videokurs och jag börjar nu närma mig ungefär 3,5 timmes material. Så det här är någonting du ska se fram emot som du kan beställa och helt enkelt gå en privatkurs hos mig fast i videoformat som du kan gå när som helst hemma i ditt hus, eller på landet, eller i lägenheten, eller vart du nu befinner dig. Så det här är någonting som du inte får missa. Mer information om det kort här i, kanske till och med i, redan i slutet av den här veckan, eller i början av nästa vecka. Så se fram emot det! Det var allt jag hade att säga idag på tema torsdag. Missa nu inte tisdag. Då kommer ett nytt avsnitt Precis som vanligt. Har det nu bra, så hörs vi!